hörs man någon liksom tassar omkring med små små fötter, men jag ser ingenting. Vad kan det vara? Säg, kan du svara? Vad kan det vara för någonting? Det känns som om någon faktiskt står bakom här. Jag vänder mig om, men det finns ingen där. Vad kan det vara? Säg, kan du svara? Kan du se vem det är? Säg mig med dolt för världen, ensam gömd. Vad är det som lurar, gudar, rundan gör? Vad gör de då? Väntar, bakar någonstans där ute i mörka. Det verkar vara något hemskt här som hänt. Det osar svavel och det luktar bränt. Vad kan det vara? Men säg, kan du svara? Det är något otäckt, alldeles okänt. Vad är det som händer? Vad är det som sker? Det finns någonting här som jag inte ser. Vad kan det vara? Säg, kan svara, fort förklara, jag vill veta mer. Säg mig med dolt för